Nu har jag tvingat mig in här igen i det här brötiga tv-utbudet. För vi måste ju ha någonting för barnen. Det har ju varit så eftersatt. Det är ju ändå barnen som är någonting att bygga på dem. Vi ska bygga vår framtid över. Och då har vi tagit fram det allra finaste vi kunde tänka oss för de små. Och jag tror att ni kan gissa vad jag syftar på. Här kommer han nu, egen full person. Ho och hej med farbror Frej! Ho och hej med farbror Frej! Hej alla barn, nu är det barnprogram. Titta nu vad farbror Frej tar fram. En CD och penna och nu ska ni höra vad man med CD och penna kan göra. Rita en stjärna och titta vad kul. Så har vi gjort oss ett lyckohjul. Fan vinst!